Landskapet för kunskapsinhämtning har ändrats väldigt mycket under senare år. Det är ingen här som tvivlar på det, och det är den tekniska utvecklingen som har bidragit väldigt mycket till det. Det som jag kan tycka är viktigt i det här sammanhanget är experimenterandet. Att tillsammans testa lite mindre dyra miljöer och skaffa sig erfarenheter som man kan använda i de stora och dyra projekten. Och det är i de här mindre experimentsalarna som vi ska starta när det gäller den fysiska utvecklingen av lärmiljöer också.